på grund av pandemin såg vi att det var väldigt många av de här målgrupperna som vi riktar oss till, särskilt äldre och personer med funktionsvariation, blev väldigt isolerade. Och att möjligheten att betala med en smart mobil kändes väldigt akut och viktigt. Och när vi då under åren bevakar det här med betaltjänster i vårt uppdrag, då insåg vi att vi måste göra det här från grunden, steg för steg. Så då tog vi fram steg för steg manualer med inspel från vad andra län hade gjort. Och med dem så ska man då kunna på ett enkelt sätt kunna veta hur man öppnar ett konto på mobilen, laddar ner bankapp och mobilt bank-ID. Hur man betalar med Swish. Och så finns det lite säkerhetsinformation från polisen också. För det är ju mycket sådana frågor också som händer hela tiden. Det här kan vara också en hjälp för de som hjälper andra. Och det kan också vara tillsammans med annat material som filmer och sånt. Det är en del av pusslet att försöka komma framåt i den här digitala världen. Jag läste att de är tillgänglighetsanpassade. På vilket sätt, Katarina? Man kan förstå texten. Man kan också då, det går att lyssna på innehållet via sådana uppläsande hjälpmedel. Och sen kan man navigera med röststyrning och med tangentbord. Det som jag slås av är att det står att de finns på 13 olika språk. Vi hörde oss för med alla län och kom fram till alla de här 13 språken. Det är också grundat i att det är de här största språkgrupperna i Sverige. Vad vi jobbar lite extra för, det är att få de här betaltjänstaktörerna att träffa de utsatta målgrupperna direkt. Så vi har också sina användartester, så en bank kan komma till oss och säga vi skulle vilja testa den här sidan på målgruppen, tänk synskadade eller med kognitiva funktionsnedsättningar. Och då kan vi anordna sådana möten och då tycker vi det är ett win-win-spel där, att öka tillgängligheten. Det jobbar vi